The Dummy Set Catalog number 60, Pellus, en stor hiss, mycket kapacitet, en bra ridbarhet och bra bakbensteknik. Man skulle önska att den har lite mer kogn i frambenen här och man skulle rätta sig bättre och än så länge något hängande med sina framben. Då har vi fått in katalog nummer 58, No Worries. No Worries efter No Limit och Nangares efter Voltaire. Uppfödare och ägare Katrin Meinemann och ryttare är Fredrik Jönsson.